Rött ljus för KDs Sara Skyttedal och grönt ljus för Alice Teodorescu Måwe. Champagnefirande, cannabis och interna konflikter. Ja, KD-toppen Sara Skyttedal är inte rädd för stora rubriker. Och nu är hennes framtid oviss. Skyttedals egna ord, egen redogörelse har landat i att vi inte har förtroende för henne som toppkandidat inför EU-valet. Sara Skyttedal har haft en lång politisk karriär. 2013 blev hon ordförande för KDs ungdomsförbund. Och sedan 2019 är hon en av KDs Europaparlamentariker tillsammans med David Lega. När KD röstade emot decemberöverenskommelsen hamnade hon i hetluften när hon firade med champagne. Ingen att skåda med. Jo, jag har ett glas att skåda. Hon har även tagit strid för en legalisering av cannabis, vilket inte följer Kristdemokraternas partilinje. Under 2023 polisanmälde hon partiets förra partisekreterare Johan Ingerö för sexuellt ofredande. Anmälan är nu preskriberad. Enligt uppgifter till Aftonbladet ska Sara Skyttedal ha sökt sig till Sverigedemokraterna för att vara deras toppkandidat till EU-valet. Nu har partiet meddelat att man inte längre har förtroende för Skyttedal. Hennes ersättare är Alice Teodorescu Måwe. Jag till det här uppdraget därför att jag ser det som en fantastisk möjlighet att ta klivet från att kommentera till att agera. Och vad som kommer hända nu med Skyttedal återstår att se.